Hej, vi är tillbaka med en ny video och i den här videon ska vi titta på vår själs intention för det här livet och vi ska också titta på vilka känslor vi kan känna av mycket från det kollektiva just nu plus hur vi kan gå in och transformera mörker i oss själva. Så häng kvar. Så, idag ska vi titta på vilka känslor och tillstånd vi kan känna av extra mycket från det kollektiva just nu. Vi ska också titta på varför det är så viktigt just nu att gå in och transformera känslor, mörker inom oss själva och också hur vi kan göra det och vad vi kan tänka på när vi gör det här arbetet i oss själva. Men först ska vi titta lite på det här begreppet intention och intentionen för det här livet som vi lever nu. Så vi kan föreställa oss att innan vi kliver ner i den här kroppen, innan vi klev ner till det här livet som vi lever nu, så satte vår själ en intention. Och den här intentionen bestod av allting som vi skulle uppleva det här livet, allting vi skulle lära oss det här livet. Som sagt, lärdomar, olika saker som vi behöver bemästra i det här livet. Och den här intentionen, vi kan se den här intentionen som energin och kraften bakom allting som faktiskt pågår här och nu i vårt liv. Och här är det så otroligt viktigt att veta just att vår själ vet att vi klarar av allting som pågår här och nu för oss. Många av oss kanske upplever stora utmaningar under uppstigningen, vi kanske upplever mörker, vi kanske upplever känslor av tyngd, rädsla och så vidare. Och då är det så otroligt viktigt att vi hela tiden påminner oss om den här intentionen, att det faktiskt är vår själ som har bestämt sig för att uppleva det här under det här livet och att det finns ett syfte, ett högre syfte med allting som sker. Som sagt, vi kan se den här intentionen som den bakomliggande kraften till det som pågår i vårt liv. Och det är ju så att en stor del av den här resan, framförallt för dig som är gammal själ, stjärnfrö, högkänslig eller som kanske är på din tvillingsjälsresa, en stor del av den här resan är utmanande på många sätt. Därför att vi har kommit så pass långt i vår själsliga utveckling att vår själ vet att vi klarar av den här typen av utmaningar. Vi kan säga att vi kanske är komplexa själar. Vi har levt många liv och därför så klarar vi av att hantera väldigt mycket. Vi klarar av att hantera väldigt mycket motstånd. Vi klarar av att ta oss igenom jättemycket smärta. Så det här behöver vi hela tiden påminna oss om när vi känner att det känns överväldigande och tungt. Och vi vill också verkligen lyfta fram det här med intentionen lite extra. Många gånger så kan vi underskatta begreppet intention. Men intentionen är på ett sätt grunden för allting. Som sagt, det är grunden för det här livet. Det är grunden för allting som vi har valt att uppleva det här livet. Men det är också grunden för, vi skulle säga, det mesta andra som sker här i livet. Så genom vår intention så kan vi förändra hela vårt liv och genom vår intention så kan vi också läka oss själva. Har vi inte den intentionen så tar det längre tid och det kan vara svårare att nå fram till våra mål. Så intentionen är jätteviktig, det finns otroligt mycket kraft just i intentionen och när vi sätter en intention ifrån hjärtat så finns det en enorm kapacitet i den här intentionen. Det finns en enorm kraft att förändra hela vårt liv. Sen behöver vi såklart göra jobbet också längs vägen, vi behöver göra saker, vi behöver utmana oss själva, vi behöver manifestera och bygga oss vidare. Men intentionen är en otroligt viktig grund för vart vi vill komma, vart vi ska ta oss, vad vi vill läka i oss själva och så vidare. Så det är en liten påminnelse om vad vi faktiskt kan åstadkomma genom bara våra intentioner. Mm. Och en stor del av uppgiften här på jorden, vår andliga uppstigning, är att lära känna oss själva. Och det har ju också att göra med den här intentionen. Och det är ju så att lära känna sig själv, det är ju faktiskt det viktigaste vi har här på jorden.
Och det är så lite i mainstream med det här överhuvudtaget, utan det är hela tiden bara att vara som alla andra och hur saker ska vara i det offentliga. Medan att lära känna sig själv, det är så enormt kraftfullt. Och genom att lära sig själv så måste man också lära sig bemästra vad man har för bagage. Mm. Och det är så här, den här intuitionen, precis som Martina sa, har man tagit med sig det här från tidigare liv. Man har suttit, man har varit mellan liven och kanske tänkt efter, vad behöver jag göra för att ta mig vidare i nästa liv? Och göra det här ihop med sina guider, högre ljusguider bland annat. Och då är man här nere på jorden för en mission, att göra en förändring i sig själv. Och blir det så att man huvudtaget bara, nej, allting jag bär på, det vill jag inte titta på, mina känslor, mina tankar, mitt obehag, jag har inte börjat möta det här. Då kan vi inte göra den här omvandlingsprocessen i oss själva för att ta oss faktiskt från vad vi hade när vi kom in i livet och sen för att vi ska ta med oss till nästa liv, för mesta av oss kommer ha liv efter detta. Så att det är en stor transformeringsprocess skulle man kunna säga. Och vi har märkt det, de människor som mår dåligt, bland annat vi har mått väldigt dåligt, men också människor i vår omgivning, så är det just den här transformeringsprocessen som är så viktig. Mm. Och den är så otroligt underskattad. Nej, men jag bara är, jag kan ta medicin, jag kan springa bort det, jag kan dricka bort det, jag kan tänka bort det. Men vad det handlar väldigt mycket om, det är att tillåta oss att möta de känslor vi bär på oss individuellt men också kollektivt. Så jag bär på en hel del känslor som har att göra med min bakgrund, med barndom, tidigare liv. Och sen tar jag också del av Martinas grejer, för vi är ju tvillingsjälar. Men genom att vi är också väldigt känsliga så tar vi del också av familjeled. Vi tar också del av det kollektiva. Mm. Och många av er där ute som tittar på det här är personer som suger upp det här också från omgivningen. Och vi går in och vi har lärt oss känna in intuitivt vad vi behöver göra. Jo, men vi tittar här, vi tittar på det. Men ibland så är det så överväldigande att man inte ens... Det är ingen mening ens att titta på var det kommer ifrån. Mm. Utan det är bara att möta det hands on. Och när man möter det så kan det vara som just nu är det. Ilska, frustration, rädsla, uppgivenhet. En mängd olika känslor som gör att det är väldigt svårt att gå in med sin intention. Men bara tillåt de här känslorna vara. Så till exempel nu, jag tillåter bara att känna det här obehaget. För det är lågfrekventa energier som gör ofta att vi känner ett obehag. Tillåt dem att vara. Och när vi tillåter dem att vara, då lämnar de vårt energisystem. Och vi får mindre symptom av stress och sånt inom oss. Det finns en idé av om vi trycker ner det så kommer det inte finnas. Och enligt oss är det precis tvärtom. Genom att tillåta det så kan det transformeras från en lågfrekvent energi, till exempel som ilska som ligger ofta omedveten inom oss, som inte ens är medveten att vi har, som kan skapa både fysiska och känslomässiga symptom. Genom att medvetengöra det här genom det här enorma obehaget, att vara kvar i det, så kommer det lämna kroppen så att vi inte får de här fysiska och känslomässiga symptomen. Så egentligen så blir vi mer kompletta. Problematiken är när det lämnar så upplever vi det som enormt obehag, och vi tror att det faktiskt är vårt liv och påverkar oss väldigt, väldigt mycket. Så att det är en roll att vi alla kan göra. Och när jag jobbar på mig själv, då kommer jag också hjälpa Martina. Och när Martina jobbar på sig själv kommer hon hjälpa mig. Men vi kommer också hjälpa den här kollektiva transformeringen som är så, så viktig. Och det är att om alla personer går in i det här och försöker göra en kollektiv transformering i sig själv, individuellt men också som helhet, då kommer vi må bättre också som människor, som helhet. När man gör det här, då möter man också, du vet det här, man är för kaxig, man tycker man är bättre än andra, för mer, för mindre, allt det här. Man möter det här så upptäcker man att allt är bara energi och allt är exakt lika. Och på det sättet kommer vi få en mer balanserad syn på oss själva och mänskligheten.
Och då i längden kommer allt det här med, ja, det här obehaget. Vi får inte ens, man kan inte ens nämna de här orden ibland på såna här kanaler, för då kan det redigeras bort. Så man får vara lite försiktig med vilka ord man väljer. Men allt det här otroliga skräpet som sker på jorden, där folk faktiskt gör väldigt obehagliga saker med andra människor. Om vi fokuserar på vårt eget obehag och läka, då kommer den här transformeringsprocessen hjälpa oss själva att ta oss vidare, bli mer komplett person och också hjälpa det kollektiva. Absolut. Mm. Och precis, och det är så otroligt viktigt just nu också i den här processen att vi återgår till den här vetskapen om att vi har kraften och makten att faktiskt transformera allting som sker inom oss. Så vad vi än bär på, vad vi än känner, vilket tillstånd vi än upplever, så kan vi alltid transformera det här i oss själva. Det är otroligt viktigt så att vi inte känner oss hjälplösa. För som sagt, precis som han sa, mycket av de känslorna som vi känner av just nu, som också är kopplat till det här kollektiva, det är just känslor av hjälplöshet, ilska, frustration. Det kan också vara känslor av tvivel och vanmakt. Och många av de här känslorna hänger ihop med de upplevelser som vi såklart har upplevt mycket här på jorden, kanske i det här livet också, under många tidigare liv. Så det är många av de här lägre tillstånden, energierna och känslorna som kommer upp just nu väldigt starkt i det kollektiva och inom oss. Så det är ett perfekt tillfälle just nu att verkligen se det som en möjlighet att transformera väldigt, väldigt mycket gammalt skräp som vi bär på, eller mycket av våra lägre delar i oss själva. Så det är väldigt, väldigt starkt och väldigt kraftfullt. Och vi har varit inne lite på det och vi tittar lite på det vidare, och det är just det här. För att transformera väldigt mycket tung och mörk energi i oss själva, så behöver vi, som Hans var inne på, tillåta de här känslorna, tillstånden och energierna komma upp i oss. Vi behöver tillåta det att komma upp genom vårt energisystem. Och när vi tillåter det här att komma upp utan att bedöma det, alltså när vi tillåter det komma upp rakt upp och ner utan att bedöma det, det är då vi kan transformera känslor och energier ganska snabbt. Så ju mer vi stretar emot, ju mer vi försöker kontrollera, ju mer vi försöker hålla kvar eller undvika, ju långsammare går den här transformationsprocessen. Och det är inget som är rätt eller fel. Vi jobbar med det här hela tiden och jag försöker själv utveckla det här hela tiden i mig själv så att jag kan hantera det bättre och bättre, för det är väldigt utmanande många gånger. Det är obehagliga saker som kommer upp, det är obehagliga känslor, obehagliga saker från tidigare liv just nu som kommer upp mycket för min och kanske för vår del och kanske för er del. Så det handlar jättemycket om att våga möta det och att tillåta sig själv att möta det rakt upp och ner utan att bedöma det. Då sker en väldigt snabb transformationsprocess. Jag gjorde det här nu med två ekorrar som jag jagade vänner precis här utanför. Herregud. Ekorrar. Men och ekorrar tror jag betyder just släpp det gamla och få in det nya, så det passar ganska bra. Mm. Men jag testade faktiskt så här för några dagar sedan. Jag hade en enormt obehaglig energi. Det var som en mörk energivåg. Och jag kände till och med när jag pratade om det att min röst lite påverkad då. Jag hade en enormt stark obehaglig energi som bara kom upp genom min kropp. Och det här var ett så otroligt lätt för mig i den stunden att bara försöka undvika den energin, för det var extremt obehagligt. Väldigt mycket mörk energi. Men jag tillät den att bara komma upp och nästan hittade som ett avslappnande tillstånd i att jaha, okej, nu upplever jag den här energin. Den här energin har ingenting med mig att göra. Det har ingenting med min sanna energi eller min kraft att göra. Men den är i min kropp just nu och jag låter den komma upp. Och när jag gjorde det så släppte den faktiskt ganska snabbt. Sen kommer det tillbaka, så får man jobba med det igen. Ofta så behöver vi möta många av de här tunga känslorna om och om igen. Så om du upplever att saker eller känslor kommer tillbaka, så är det inte för att du har misslyckats, utan det sker i en spiral kan man säga. Läkningen sker parallellt, det går lite fram och tillbaka, och de tyngsta sakerna behöver vi möta om och om igen tills vi är så pass trygga i det att vi är vår egen kraft och inte längre blir påverkade av det på det sättet. Så det är inte helt lätt,
Men det behöver inte heller vara så svårt. Många gånger så har vi lärt oss i samhället att det är farligt med känslor. Det är farligt att känna starka känslor. Det är inte farligt, och ju mer vi kan återgå till det, den insikten att det inte är farligt, så kan vi också hantera det här lite lättare när det väl kommer väldigt tunga saker vi ska jobba med. Om du upplever jättemycket tyngd, eller om du känner att du blir väldigt påverkad av energier utifrån och så vidare, eller om du har mycket energi inom dig, det spelar inte alltid så stor roll vems energi eller känslor det är, så stressa inte upp dig om du inte vet vad det är du känner, utan oavsett vad du känner så behöver du jobba med det ändå. Så du kan jobba med det och transformera det oavsett om det är ditt eller det kollektiva eller din mammas energi och så vidare. Men om det är väldigt tungt så kan du alltid be en högre guide, en ljusguide exempelvis, att hjälpa till, att hjälpa dig att transformera det här, att hjälpa till i den här processen, att vara med dig så att du känner att du har det här gudomliga stödet på ett väldigt fint och kraftfullt sätt. Om vi tittar på det här nu, tänk efter vad det är för känsla om du kämpar med extra mycket just nu. Vi kan göra en liten övning med det här. I mitt fall, någon typ av rädsla ska jag säga. Obehag, rädsla för det okända som jag inte kan kontrollera. Vi ber ärkeängeln Mikael om hjälp att vara med oss, och vi ber ärkeängeln Mikael hjälpa oss att släppa mörkret som är runt omkring oss, så att vi kan verkligen släppa det här så att vi får in ljuset. Men också det kan vara energier och annat som påverkar, så vi ber ljuset komma in ärkeängeln Mikael, och mörkret ber vi om hjälp med ärkeängeln Mikael att släppa på. Och så går vi in i den här känslan. Så jag går in i den här känslan av det här obehaget, att jag kan faktiskt inte kontrollera det här livet jag har här på jorden. Bara släppa taget om det. Det kommer upp väldigt, väldigt mycket obehag, och det är ju så att när jag släpper det, då vet jag inte riktigt vad jag ska ta vägen. Var ska man ta vägen? Så vad kommer igenom det? Alltså, vad finns bakom det? Men då finns en typ av insikt att så länge jag hela tiden styrs av kontroll och mina rädslor, då kan jag aldrig vara närvarande, för det är det som hela tiden styr mig och mitt liv. Så jag släpper det där, den här kontrollen, hela tiden bara släppa det. Och sen bakom det så kommer det kommer lite mjukt, men det kommer en känsla av lite glädje, lite kärlek. Och det är så att alla tunga känslor, de är komprimerade på det sättet att det finns ilska, självhat och vad det än är. Och längst inne i kärnan så är det ovillkorlig kärlek. Vi skapar då ovillkorlig kärlek från universum, högre ljusguide, koppling med alltet. Och när vi då tar bort de här lagren, kommer vi tillbaka till den här energin. Och det är ju alla människor, oavsett vad man har gjort. Man kan ha gjort de hemskaste sakerna. Men börjar man ta ansvar för sitt eget och ta bort de här lager efter lager av obehagliga känslor man bär på. Ofta sitt eget, men också andra som har lagts på. Då kommer det här bli väldigt bra. Det är som en sån här USB-minne man stoppar in i datorn. Vi tar med oss det från liv till liv. Det har en viss frekvens. Och vissa har lite högre frekvens och vissa har lite lägre. Ofta en kombination av mycket död. Man har blivit utsatt för övergrepp. Man har blivit mördad. Men också fina saker med andlighet, där man får till sig saker och kanske jobbat med andra. Det brukar ofta vara en kombination av det här. Och det här USB-minnet, det sätts in då i oss när vi kommer här till jorden i det här livet. Och sen är det precis som Martina sa, då intentionen att göra det bästa av det här USB-minnet. Att transformera det som inte är balans i det här. Titta på vad det är på det här minnet. Vad är det för virus? Vad är det för obalanser som vi behöver läka? Och sen lyfta fram det otroligt positiva som finns bakom. Där finns det, ni som tittar här, så finns det mycket healing, mycket intuition, mycket ljusarbete. Mycket för att verkligen hjälpa sig själv och andra personer. Så att göra det här USB-minnet till det absolut bästa. Och sen när vi har levt klar det här livet, då tar vi med det här USB-minnet och så går vi in till andra sidan och sen till nästa liv. Så det är en fantastisk process, och vi kan inte göra det här själv. Vi kan stänga av hela världen och allt annat. Vi behöver ta hjälp. Och jag tar hjälp av högre ljusguide, jag tar hjälp av Martina. Jag också öppnar upp mig också. Jag är en person som har stängt mig mycket. För jag tänkte, om jag stänger allt, då kan jag hålla mig säker. Det går inte. Och samma sätt, man kan inte öppna sig för allt
och bara säga att jag släpper in allt och alla, utan ha gräns och integritet, ha en öppenhet också för andra personer och ha balansen. Och jag och Martina, vi kompletterar varandra bra i det. Jag har varit väldigt så här, stängt, och Martina kanske har varit på ett annat sätt, det får hon i så fall berätta själv, men vi kompletterar varandra väldigt bra på det här sättet, så att jag blir mer och mer öppen. Och i det här så kan jag släppa in de här läkande energier för att hjälpa mig själv och andra personer. Och ta gärna hjälp av vår bok, Bli din egen healer. Stå i informationsfältet hur man kan göra det här med övningar. Och även tvillingsjälsboken står väldigt mycket där. Precis, vi har ju lite olika böcker och alla böckerna skulle vi säga är utformade för att verkligen assistera och hjälpa dig på din andliga resa. Så vi har en bok kopplat mycket till tvillingsjälsresan, en bok om själslig astrologi, hur vi kan använda astrologi på vår själsliga resa för att läka och gå in i vår potential. Och som Hans sa, Blir ingen healer, som faktiskt är en bok som är designad som en handbok kan vi säga på er andliga resa. Så det är en bok för dig som är stjärnfrö, gammal själ och som känner att du verkligen vill hitta din livsuppgift, läka på djupet och ha olika konkreta övningar för att verkligen börja förstå dig själv, din energi och ditt ursprung. Så den är populär och vi är stolta över den. För att den är ett resultat av vårt arbete som vi har gjort i många år i oss själva och också tillsammans med klienter. Så vi är väldigt tacksamma över att vi har kunnat göra den. Nu önskar vi er en helt fantastisk dag. Ja, jag vill bara säga att jag är otroligt stolt över den transformeringsprocessen vi gör tillsammans. Jag ska inte hävda mig själv för mycket, men den processen du har gjort är helt fantastisk. Och vill ni göra sådana här processer, vi har också en utbildning där vi hjälper personer att använda det här. Man blir healer på det sättet, man använder sin kraftfulla intention och kan hjälpa sig själv och andra personer. Titta också gärna på det. Vi har en på gång som sätter igång i april. Så det blir väldigt kraftigt. Men vilken resa du har gjort, Martina. Kär Martina, jag är helt tagen. Tack. Mm. Och vilken resa ni har gjort. Det vet vi att ni har gjort. För vi har haft kontakt med många av er. Och vi ser vilken fantastisk resa många av er gör. Så var stolta av er själva. Och så ses vi snart igen. Yes, ha det bra. Hej då.